kommer du säga nu ifall du tycker om Asus Republic of Gamers. För här står jag med deras nya ROG Strix Helios som är ett chassi. Ja, de är ju inte kända för att göra chassin, de har gjort några samarbeten med andra tidigare. Men här är deras egna första flaggskeppschassi. Det här är från början tänkt att vara ett så kallat showcase-chassi, alltså någonting för mässor och dig som vill visa upp ett riktigt coolt bygge. Men det är ingenting som har hindrat privatpersoner från att köpa det och nu äntligen så har vi det på lager. Det här är ett full tower-chassi EATX som har en himla massa trevliga materialval, unik design. Däribland så har den bärsele, eller om man nu ska kalla det. Jag väljer att kalla det bärsele för bärsele brukar man ju bära sina barn i. Och jag tror ni som köper det här kommer att hantera den här datorn som ett barn. Till skillnad från ett barn så löper du inte risk att det skiter på sig med det här chassit. Däremot så kan det husera en väldigt massa trevliga datortillbehör, vilket barn inte kan. Så redan nu talar ju allt för att du skaffar det här istället för ett barn. Likt till ett barn så är det kul att köpa en massa roliga leksaker till det. Och jag tror många har sett fram emot att kunna bygga ett helt ROG-system. Så här har vi äntligen då möjligheten att göra det. Och på tal om barn så stödjer de här bärselarna på det här chassit upp till 50 kilo. Med andra ord, när du har fyllt det här med datorkomponenter så kommer det fortfarande finnas lite kapacitet kvar. Så du kan med andra ord, ifall du ändå trots det här har valt att skaffa ett barn, frakta barnet inuti chassit. Men vi skulle inte rekommendera att frakta större barn i det här chassit för då blir totalvikten över 50 kilo. Så det är väldigt viktigt att bära med sig. Men nu så tänkte vi ta och gå igenom det här chassit så att du vet vad det är du köper innan du köper det. Om vi börjar med fronten som vi brukar göra så har vi här en frontpanel i härdat glas omringad av två kanter som är i aluminium. Själva höljet där fram är plast men det är täckt med aluminium så det ger en riktigt snygg finish. Det är borstat svart aluminium. Fortsätter vi upp så ser vi att vi har Republic of Gamers mönster och loggor på den här sotade frontpanelen. Alla mönster och loggor vi ser här på fronten är faktiskt RGB-belysta. Det är korsbelysning rakt igenom den här panelen som ger den här ganska nedtonade, subtila belysningen väldigt läcker. Det här är adresserbar RGB som självklart har stöd för Asus Aura Sync. Så du har både att du kan styra den ifrån frontpanelen men du kan också koppla in den till ditt moderkort med 3-pin. Här nere så har vi dels ett gap för att tillåta luft komma upp igenom här i och med att det är en fast glaspanel. Och så kommer vi åt dammfiltret här under. Hoppar vi upp här ovanför fronten så ser vi att vi har den där luftspalten då som ger oss bra med luft till våra fläktar. Här är dammfilter i fronten som går att ta loss. De åker ner av sig själv ifall man släpper det på vägen. Här hittar vi också vår IO-panel, en ganska avancerad sådan. Dels har vi LED-kontrollen och då är det då för fronten. På den här kontrollen så har vi 4 olika lägen och 9 olika färger. Men rekommenderar att koppla in det till ett Aura Sync-kompatibelt moderkort ifall du har ett så att du kan få full tillgänglighet till alla funktioner. Sedan så har vi 4 stycken USB-A 3.0 samt en USB-C, det är 3.1 Gen 2 så vi får full hastighet på den. 2 stycken 3,5 i metall, snyggt. Vi har både för hörlurar och mikrofon. Sedan som en reset-knapp, en power-knapp och här längst ut så har vi fläktkontrollen som kör low eller high. Vi kommer visa den senare. Och hoppar vi på toppen och återvänder till den här bärselen så går den absolut att ta bort. Detta är enkelt, bara zigzacka ur den. Detta för att komma åt toppen så att vi kan montera våra radiatorer här uppe. Vi har också dammfilter här, enkelt att ta bort. Om vi öppnar filtret borta i toppen här så ser vi att vi har en löstagbar konsol som vi kan fästa vår vattenkylning på. Här uppe kan vi ha en 360-radiator, alternativ 2 stycken 140 mm fläktar eller 320. Värt poängterat, även här så har vi aluminium som ytskikt så vi behåller den här snygga borstade looken hela vägen igenom, även här på toppen. Ja, hallå? Ramlar vi över här på baksidan så ser vi till att börja med att vi har en inkluderad 140 mm fläkt men kan sätta en 120 eller 140 mm radiator här också ifall vi vill. Sedan så ser vi att vi har 8 stycken expansionsplatser. Det här är ju EATX så man ska kunna få plats med lite extra ifall man behöver det. Och längst ner här så har vi nätaggregat ATX som har en liten egen konsol man kan ta loss innan med väldigt små tumskruvar här. Extra rolig grej med det här chassit är att man kan köra 2 stycken vertikala GPU:er. Jag vet att det låter helt tokigt, men här har vi en plats då och så kan vi ta bort 5 av de här för att ersätta med denna. Så här, så fast om man då sätter i det i rätt håll så att man inte har dem här bakom. Så. Ja, ni förstår. Men bäst av allt kanske. Woohoo! Ja, det är helt enkelt bara att lyfta av de här härdade glaspanelerna. Glaset är lite lätt sotat här som vi ser på baksidan så att man har bra inblick på sina komponenter men inte får den där starkaste belysningen när man kikar in.
Ja, här har vi chassits heliga graal för dig som är Asus ROG-fanatiker, eller insidan av den. Vi kan börja med att påpeka att vi har de här aluminiumpanelerna här på de här två sidorna också. Väldigt snyggt borstade som jag sagt ett par gånger tidigare. Men det är insidan vi ska prata om nu och det är ganska intressant sådan. Har ett par unika detaljer för Asus ROG. Till att börja med så har vi shrouden här nere. Den är tudelad. Den högra delen här har lite så här Asus ROG-skrift. Edge Hybrid Republic of Gamers joined the Pyskunge. Värde till the Republic. Joined the... Ja, jag tror det står joined the Republic på olika språk. Så tycker du om Star Wars så vet att du kommer bli ond om du har det här chassit. Vänstra delen däremot har vi en perforering här i toppen så att vi kan köra nätagget åt fel håll om vi så vill. Vi har även perforerat här nedertill samt att den är förhöjd och har intag här på sidan så att vi även kan ha den som en egen loop. Alltså att fläkten är neråt och skjuter ut själv. Men det fräcka här är att vi har akrylglas. Detta är ju för att till exempel så har Asus ROG själva lanserat ett nätaggregat som har OLED-skärm. ROG Thor heter den och vi kanske kommer testa den framöver i det här chassit. Vem vet, vem vet. Sedan så har vi också en gummibussning här som ger oss tillgång till grafikkortet så att vi kan dra kablarna direkt ner här. Båda de här delarna går att ta loss men det är inte säkert du kommer behöva det för vi har redan från början ganska stort utskuret här för vattenkylning. Så vi kan ha en tjock radiator upp till 420 mm i höjd. Men från början här så sitter tre stycken förmonterade 140 mm fläktar. Tyskgående PWM-varianter. De är inte RGB men det behövs inte i och med att vi har RGB i glas i fronten. Men värt att poängtera är att vi har en metallkonsol här som liksom fångar in dem så att vi kan förmontera dem vilket är väldigt trevligt. Så vi behöver alltså inte ta bort fronten för att skruva från det hållet utan vi kan helt enkelt plocka loss hela den här konsolen och förmontera dem. Värt att poängtera med den här lösningen är att det är tänkt att alltid ha fläktarna på den yttre sidan, alltså mot frontpanelen. Med andra ord så är den här ramen då anpassad för fläktarna och så är det fritt för radiatorn på andra sidan. Så det är tänkt att fästa radiatorn genom fläktarna från framifrån. Ska du köra RGB-fläktar så att vi därför rekommenderar att köra på en push and pull så att du kan ha fläktar även här. Det går ju självklart att köra RGB-fläktar även här men då kommer du förstöra det RGB-utseendet du har i fronten från början. Så jag rekommenderar att köra RGB-fläktar här och då har vi ungefär 6,5 cm att leka med för en extra radiator och fläktar för en push and pull. Så det är värt att tänka på ifall du funderar på det. Vill du köra med öppen loop så får vi också med en liten konsol så att vi kan sätta en pump här. Alltid här eller ett steg inåt. Bara en liten extra bonus så vi kan ha vårt torn stående här. Men ska du inte köra på pumpen så kan du ju kika på den här fina lilla skapelsen. Kan du gissa vad det är? Ja, det kan du nog. Det här är delvis en anti-sag bracket för grafikkortet. Så när vi sätter ett långt grafikkort här så kan vi bara vika in den så att den vilar på där så att vi förhindrar att det sjunker ihop. Så det här är lite som datorvärldens variant av en BO eller varför en gammal man använder en SUSP. Som vi ser så är det två av dem så vi kan köra SLI eller Crossfire tillsammans med de här. Sedan så har vi också lite annan nytta av den. Dels så har vi en 2,5-tumsplats här så allting kan vi sätta till exempel en SSD eller framförallt är det väl tänkt för en Aura Terminal, alltså deras RGB-hub som är en 2,5-tums i storlek. Sedan så går det också att använda det här utrymmet för att dölja kablar. Den här är ju i samma höjd som man vanligtvis har till exempel ATX-kabeln då, som är lite större. Då kan vi dölja den bakom här. Värt att poängtera är att den också har två olika lägen. Detta är då för att man ska komma tillräckligt nära så att kablarna inte sticker ut så mycket. Så det första läget vi har här är att det är ATX, men om vi flyttar den längre till höger så kan den också anpassas för eATX. Och tar vi och hoppar bak till andra sidan så ser vi att vi har ett väldigt clean utseende här på baksidan av moderkortsplåten. Dels har vi ju den här härdade glassidan som satt här tidigare men vi har också ytterligare ett hölje. Det här är ett plasthölje som är väldigt mörkt tonat som är tänkt för att dölja din dåliga kabeldragning. Alternativt visa upp snygg RGB-SSD-er som går att sätta i en radda här. Den här skjutdörren skruvas fast. Den är plast och går att lyfta loss lite enkelt så här. Och här ser ni min exceptionellt fula kabeldragning. Jag är lite skamsen ens behöva visa det. Men du kommer ju absolut göra ett bättre jobb än detta. Men här så ser vi att vi har fyra stycken 2,5-tumsplatser. Smidigt bara går att lossa på de här med tumskruvar och fästa separat. Så du behöver inte stå och pilla precis här. Men här då så kan du ha dina fyra RGB-SSD-er som du självklart har liggande hemma i väntan på det här chassit.
Och här uppe så har vi vår fläktkontroller. Vi har 6 stycken platser för DC-fläktar, alltså 3 pin. Och då ljög jag tidigare när jag sa PWM, för det är de inte alls, utan de är DC-styrda tillsammans med den här fläktkontrollen på fronten, vilket gör att man fortfarande kan nå en låg ljudnivå. Men de här är alltså tänkt för dina chassifläktar och inte för CPU-kylningen. Och nere till så ser vi att vi saknar någonting. Det är inget vanligt hål här som vi brukar ha, så vi kan inte se vart nätdagget ska sitta. Däremot så har vi några skruvar här som kan ha att göra med shrouden. Ja, det är nämligen så att det är härifrån man kommer åt nederdelen. Eller snarare, man kan ju preppa nätaggregatet och föra in den med konsolen och ta emot kablarna här, så det är inga konstigheter. Däremot så kommer man bara åt de här 3,5-tumsplatserna härifrån. Lite osmidigt med tanke på hur resten av chassit känns, men man brukar ju inte byta 3,5-tumsdiskar så ofta. Jag tror inte du kommer använda det här som en NAS. Men här är enkla i plats som man helt enkelt tar ur. Quicksnappar på, alltså att man böjer dem så att de kommer in där skruvarna vanligtvis sitter. Och så kör man in den igen och så tar man kablarna från andra sidan. Värt notera är att hela den här går att skruva loss. Sitter 4 skruvar här i botten, så går det att justera den här beroende på om du till exempel vill ha mer plats här för radiator, alternativt mer plats här för längre nätaggregat. Men det är ju väldigt gott om plats här i botten, så kommer nog inte vara några problem att hitta plats. Jag kan väl rätta mig själv direkt genom att säga att det är 2 skruvar, och så har vi den här lilla mojängen så att vi kilar fast dem i någon av de här 3 platserna här nere. Puh, massa roliga nyheter, men nu är det dags att avsluta vår genomgång av Rockstrix Helios GX601. Vill du köpa det här chassit så hittar du det i länken nedan, men annars får jag tacka för den här gången. Jag är Johan Pinet, så ses vi i nästa video. Och om inte jättelänge så kanske vi kommer bygga ett system i det här, så håll utkik efter det ifall du är sugen på att se hur ett färdigbyggt system ser ut i den här burken. Ha det gott, tills dess!